Jag vet inte, ska jag bara säga Robin Johansson, 23 år? Vad mer ska jag säga sen liksom? Ja, Robin Johansson, 23 år från Ljungby och är ny målvakt för Nybro. Vad spelade du förra säsongen? Då spelade jag i Karlskrona i Hockeyallsvenskan. Och året innan dess så har jag varit i Troja och Ubersons sväng också. Hur känns det att komma till Nybro då? Fantastiskt bra faktiskt. Hade ett jättebra snack med Mikael Tisell, tränaren, som är i klubben, som jag även tidigare har haft också. Och är jättetaggad på Nybros satsning som de kommer göra i år. Ja, i dagarna nu så kör ni lite tester. Har de gått efter förväntningar? De är bättre än föregående test som vi gjorde för några veckor sedan, så det är nog alltid positivt. Härligt. Vilken skulle du säga är din största styrka som målvakt? Jag skulle nog säga att jag är väldigt atletisk. Har en stark kropp som jag gillar att utnyttja. Sitter inte och täcker så mycket utan vill rädda pucken. Och kan väl göra lite matchavgörande räddningar på så vis också, för att jag har en bra fysik enligt mig själv. Ja, det ser bra ut. Du är ju målvakt säger du, och vi vet ju att målvakt kan vara lite speciella. Har du några speciella rutiner innan matcherna? Jag har faktiskt försökt minimera det så mycket som möjligt. Det var mycket värre förr, men kom på efter ett tag att det tar mer energi än vad det ger. Så jag har slopat det mesta faktiskt. Låter perfekt. Kul att du ville komma och snacka med oss. Och stort lycka till under försäsongsträningen här nu. Tusen tack.